demokrater, vänner, just nu går Sverige mot ett maktskifte. Självklart hade vi hoppats på mer för vårt parti. Vi får se exakt vad det slutar på, men självklart hade vi hoppats på mer. Men vet ni vad? Vi har fullföljt den plan som vi satte redan från början av den här mandatperioden. Där det stod klart efter en historisk lång regeringsbildning att det tyvärr då inte skulle bli någon borgerlig regering. Då satte vi oss ner vid ritbordet och konstaterade att vi måste ta ansvaret att bana väg för en ny regering i det här landet. Jag vill säga stort tack till alla er som valde att ta den kristdemokratiska valsedeln i det här valet. Tack till alla er som har arbetat för en kristdemokratisk valseger, men framförallt för ett maktskifte för det här landet. Stort tack från djupet av mitt hjärta.